Vallonden som byggde Gud. En gång för länge sedan, när vallonderna bodde i små samhällen över den blå gasplaneten som kapslade in Rado, vansinnesspridaren som med sina tentakler drog sig fram genom rymden. Där bodde Vallondo, den sista vallonden. För hela hans stam hade fallit ut genom en märklig luftficka i gasplaneten och ut i det svarta intet. Så i 200 år hade han levt ensam i det blå, fluffiga landskapet som ständigt och oförklarligt ändrade form. Men en dag när Vallondo var nere vid fläkthålen för att torka sitt rinnande tandkött, som i en dröm upp ur ett av fläkthålen svävade en märklig varelse. Den lyste röd mot det blågröna landskapet, fyrbent med ögon som blåa eldar. Den tittade på Vallondo och log. Sen utstötte den ett märkligt melodiskt visslande och for iväg mot horisonten och var borta. Vallondo stod kvar och tittade. Han märkte att något hade hänt inom honom. Och mycket riktigt, den natten blev det extra svårt att sova. Det var ensamheten som växte i honom. Den växte tills han inte stod ut längre och sprang ut i den lila skogen och fram till ett av de små träden som luftströmmarna hade slitit med sig upp på marken. Med sina vassa ballondklor satt han igång och bearbetade trädstammen. Han jobbade som en besatt hela natten. Och när solarna steg över den lilla skogen så satt han utmattad bland barren och beskådade sitt verk. En staty. Trots att han kände på sig att han aldrig mer skulle få se den röda varelsen, så hade han nu i alla fall statyn, och han kände att han aldrig mer skulle vara ensam igen. Varje morgon gick Vallondo ut till statyn, som han nu hade börjat kalla sin vän. De hade långa samtal, och fastän att statyn var väldigt dålig på att svara, så var Vallondo lyckligare nu än han hade varit de senaste 200 åren. Men plötsligt så kände Vallondo ett hårt slag mot huvudet. Allting snurrade och han hann precis se den andra stenen komma flygande mot hans huvud. Han kämpade sig upp på fötter och statyn var borta. Och han kunde höra förövarna springa genom den täta skogen. De var inte långt borta. Vallondo rusade efter. Han sprang och sprang tills hans klövar var helt nedfilade och han fick krypa fram genom skogen. Det här var ju första gången på 200 år som han hade någonting att leva för. Han skulle aldrig ge upp. Han kröp fram genom skogen hela vägen till stranden där han rullade ner en enorm pimpsten i det gula syrahavet. I dagar flöt han fram utan att våga somna för rädslan att falla ner i syrahavet. Så småningom övergick syrahavet till den grå askans ocean där enorma Belado-elefanters huvuden gled förbi honom när de vandrade fram på havets botten. När han nådde världens norrpunkt bröt han av ett stort vandulöv, även känt som Rados mjäll, och lät sig med det färdas fram genom luften på Rados andedräkt över den sylvassa molndalen. Och han rös när han såg ner på de hundratals pionmalarna som hade blivit spetsade där. Långt borta i väst kunde han se de långhåriga nomaddjuren gansibulerna som hade blivit blinda, antagligen efter att ha stirrat in i de röda kloten som for fram genom molnöknen i väst. Och vid horisonten i öst klampade de 100 meter höga vidundren som sägnarna kallade de ljudlösa. De var groteska magneter för allt organiskt liv och skulle man komma för nära sögs man in och fastnade i deras skinn och blev för evigt ett ljudlöst stycke kött i deras kropp, dömd att för evigt färdas över de blå vidderna. Vallondo blundade när han flög över de hypnotiska dödsljusen i Kaltos kratrar som skadar nervsystemet eller till och med stannarens hjärta. Han flög hela vägen till Dosome, världens skitiga armhåla, där alla spår plötsligt upphörde. Förtvivlad och utmattad sjönk Vallondo ner på marken. Nu hade hoppet lämnat honom och han la sig ner för att invänta slutet. Men då kände han starka armar som lyfte honom upp och bar honom
mot en stad. Alla in i staden bar röda kåpor och hade släta ansikten med djupt sittande hål till ögon. De bar honom fram till en stor helig byggnad. Och där inne på väggen, där hängde hans staty. Det verkade som att de tillbad den, för att under den låg en hög av gröna knotiga frukter. Den är min! Ni har stulit min staty, skrek han. Dörrarna till byggnaden slog igen och Valondo hörde en boom falla för dörren. Han var omringad. Byborna avlägsnade sina masker och nu kunde Valondo se att de inte hade några huvuden. Nu förstod han att frukterna som de hade offrat till statyn inte var några frukter. De höjde sina sablar och snart så låg Valondos avhuggna huvud i högen med de andra avhuggna huvudena. Varelserna, de mässade högre och högre med kraftiga vrål. Radu! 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 Ute i rymden rusade den galne guden Radu fram genom stjärnorna med hjälp av sina tentakler, omgiven av en hel planet i gasform. Och han var helt omedveten om alla de avhuggna huvudena som hade offrats till hans ära.